God morgon från en annan dag här i Koh Chang, Thailand. Förra videon var ju en Ghost Ships video. Så där får ni checka in om ni vill. Men i denna video så ska vi jaga vattenfall, tänker jag. Men jag bor på något som heter Pyjamas. Så vi börjar med en liten rundtur här. Vad jag får för 160 kronor. Det är med frukost också, men jag har redan käkat frukost. Så frukosten avslutar jag videon med, tror jag. Men så här bor jag, eller vad? Ja, så häng med på en liten rundtur. Innan vi drar iväg på lite vattenfallsjakt här. Det finns två vattenfall man ska besöka. Så vi ser var den här videon leder, som alltid. Men jag hoppas på vattenfall. Det kanske är torrperiod nu, så det kanske inte blir så mycket vattenfall. Men ja, något vattenfall får vi väl hoppas att det blir. Så häng med, hatten av eller hjälmen av. Ska jag parkera min cykel, min moppe, och så ska jag betala en parkeringsavgift på 20 baht. 20 baht kostar det. Så en sån här ska jag betala här, den här, eller pojken. Så here you go. Thank you. Och, ja, det var väl spenderande 20 kronor, så hoppas jag om håller. Hola. Okay. 200 for one cup. Yeah. Thank you. Så det kostar 200 baht att ta sig in i vattenfallet plus 20 kronor parkering. Men ja, det är det värt. Så ska vi lämna biljetten till en herren här, polis, en park ranger. Thank you. Så då är det mot vattenfallet. Första missionen avklarat för dagen. Man fick inte gå längre upp. Jag tänkte att man skulle gå upp där. Men det fick man inte göra. Utan den thailändska ranger. Så ja. Ska vi ta mig ett dopp eller vad? Men i alla fall. Första uppdraget avklarat för dagen. Så ja. Det var ju ett kickat. Det var vatten här i vad. Det var lite oroligt att det skulle vara kort. Men vatten finns där. Så, men nu blir det ett dopp. Ja. Oh.
som sagt första uppdraget avklarat. Och andra uppdraget för dagen är ju mat. Så nu kör vi mat. Efter det vattenfallet tar vi en paus av vattenfallen. Och så kör vi nästa vattenfall efter lunch. Så vi ses till lunchen helt enkelt. Och vi säger hej då till det här vattenfallet. Och jag är glad att det fanns vatten. Och bara, tada, då har vi kommit till mango juice stoppet. Så jag ska köpa en mango juice för 60 baht. Och sen ska vi checka lunch där, tänkte jag. Bra. Så ja. Häng med in till mangon. Thank you. Ja, man ser där och en liten anka. Lite extra grönsaker. Och en liten soppa. Och en hel bytta kryddor. Och det betalar jag 100 baht för. 160 med den här juicen då. Typ en liter mangojuice. Ja, men nu ska vi äta upp här så drar vi vidare till nästa vattenfall. Så häng med till nästa vattenfall. Tada! Då har jag kommit till vattenfall nummer 2 för dagen. Och det kostar 200 baht här också. Ungefär 60 kronor tror jag. Va? Om jag räknar rätt tror jag. Så jag har gjort av med 400 baht på 2 vattenfall idag. Så ja. Så vi ser vilket som är bäst. Om det första eller det här. Men det här är på den andra sidan av Koh Chang. Den som inte är riktigt lika mycket turister på. Så ja, men häng med till nu är vi snart vid vattenfallet. Oj, se. Jag tror inte det är lika stort som förra. Men hör ni hur det sipprar från vattenfallet? Tada! Uppdrag nummer 2 avklarat. Eller är det nummer 3? Det beror på hur man ser det. För lunchen var ju kanske ett uppdrag också. Så då har vi följt 2 vattenfall. En lunch. Och sen har vi faktiskt fått en mango shake. Så vad blir uppdrag nummer 4 då? Ja, det vet jag inte än.
Kanske vi får se i videon. Så häng med på slutfasen i denna videon. Jag sa att vi kommer sluta med frukost och så kan vi bara fira på dagen. Så det är ju några timmar kvar tills vi avslutar videon. Så ja, häng med på resten av videon. Så får vi se vart den leder. Kanske, ja, jag vet faktiskt inte. Men något blir det väl. Så häng med. Nu är det vattenfallet. Eller vad? Ja, det var verkligen en magisk plats man hamnade på till slut. Mangrove. Ställe här i Koh Chang. Väldigt, när man står i mitten så här, väldigt nice alltså. Ja, men nu ska jag väl ta mig tillbaka till mitt, där vloggen startade så att säga. På Pajamas vandrarhem. Så ja, vi får se vart den slutar denna vloggen. Det beror lite på vad som händer ikväll helt enkelt. Men ni har inte sett frukostbilden än, så det är frukosten som blir sista klippet i denna videon. Men ja, jag tar med min lilla moppe och åker tillbaka. När allting startade så att säga. Och det tar ungefär en timme. Och nu är klockan 5:30 då till och med. Så jag kommer väl vara tillbaka vid 6:30 kanske. 7. Så ja. Men vi får se vart den slutar denna så att säga. Ja. Jag tänkte faktiskt avsluta kvällen med lite street food.
Jag har redan käkat en kyckling och någon räka. Så jag får se vad jag ska avsluta med. Beror lite på hur jag vill må imorgon kanske. Men häng med. Så när jag äter något av det här eller vad. Det kommer avsluta den här kvällen. Men det är ju frukost som vi kommer avsluta vloggen i. Så snart är det ju frukost. Nu är det kväll. Så kommer jag avsluta den här videon med en frukost. Och det blir lite lottning, ananasägg och en kopp te. Så tack för att ni har orkat kolla så här långt. Så ses vi i nästa video. Och då är jag nog i Kambodja faktiskt. Så glöm inte att följa. Och likea och kommentera så ses vi i Kambodja i nästa video. Ha det bäst nu. Ciao!